God morgon deluxe. Jag kommer att börja så när jag precis har stigit upp på morgonen. Jag har inte duschat som sagt. Och nu ska jag fixa med frukost. Och jag är skittrött och det är jättefint väder ute. Och så har kroppen behövt sova jättemycket idag. Jag har fått hela 6 timmar djupsömn. 6 timmar djupsömn. Och kroppen var så trött då, eller? Ingen träning för mig idag. Det är någonting konstigt med rösten. Jag är inte förkyld. Jag är snövlig och så här. Men nej, jag är inte förkyld. Jag är inte det, men... Idag är det en mysdag deluxe. I och med att jag har varit jätteduktig med träningen. Hela veckan, utöver idag. Tyvärr, men i alla fall. Jag ska fixa mig kaffe. Jag ska göra gröt. Och sen... jag ska bara... Och sen ska jag redigera idag. Jag ska försöka lägga ut. Och, men liksom, ja. Alltså verkligen... Bara mysa. Mysa. Vi ses senare. Då var jag fan med frukosten för en liten stund sen. Jag har ändå suttit en stund och kollat färdigt och lite så. Jag har skickat över 50 kronor. Det var ju så att min YouTube tog betalt. Och det skulle den göra. Det inget fel så. Det var bara det var på fel pengar bara. Men den, jag ska göra som påminnelse en till. Det är skitbra med den påminnelsen. Det ska jag visa er sen. Faktiskt. Jag ska skriva dagbok. Jag ska se om jag orkar sätta mig vid datorn en stund sen. Det är inte säkert. Men nu ska jag skriva som sagt dagbok. Jag måste skriva mer sån i den. Fokust. Vad är det jag skriver? Fokust, lunch, mellanmål och middag. Jag hittar såna på Citygross. Nu är de överallt. Jag är sent ute. Jag är medveten om det. Men nu hittar jag 3 pack. Denna, grön och jag vill ha det till blå. 99 kronor. 100 spänn. Jag tänkte säga 199, det var lite väl. Men jag blev lite så. Jag vill ha. Jag vill ha dem. Jag skriver med denna hela tiden. Jag tror faktiskt att jag kommer skriva med denna i denna nu också. Utöver maten bara. Så ja, alltså jag älskar denna. Jag kommer att bli väldigt ledsen när den här bläcket tar slut. Jag skriver ju väldigt mycket dagbok. Så att när den tar slut. Jag tror faktiskt den tar slut. Kanske denna månaden. I och med att jag skriver så mycket ändå. Nej, jag väl skriver. Jag ska ta det. Hit här faktiskt. Det ska jag göra. Tänk högt. Vi ses lite senare. Så, då var jag färdigskriven. Och jag har planerat. Alltså jag är ju som jag är. Alltså det är ju helt sinne. Ibland blir jag bara så. Vilket idiotisk på mig själv. Alltså det låter nu värre än vad det är. Men det är ändå liksom. Jag blir lite trött på mig själv ibland. Och så. Typ. Med den här. Den har inte kommit ut ännu. Dramaten. Och det var igår vi handlade. Nu åker den här ut. Jag. Ställer den framför dörren. Så. För mer plats i köket. Vad tänker jag nu? Jo, jag ska fixa med lunch. Jag är vrålhungrig. Det var inget annat mer än den här tacopajen. Det var en som jag ville ha jättemycket. Men, nej, det blev inte så. Det blev inte alltid som man har tänkt sig. Och sen det här med maten.
Alltså vänta, jag ska bara köra in den här mikro, nu kommer jag tillbaka. Jo, det här med maten, inte med ätandet, det är med planering. Det jag skulle komma fram till. Att jag vill ha allt samlat på ett och samma ställe. Dagbok, skrivbok och planering, alltså lite så. Jag, alltså almanacka planering. Jag tycker inte om att skriva på telefonen som, alltså, heter det, som dagbok. Jag har försökt, men jag tyckte om att knappa på telefonen. Det var jätteroligt verkligen med tangentbordet och så här. Men det tar lite, i och med att jag har min dyslexi så tar det lite längre tid. Det är i och för sig bra i och för sig. Men sen tycker jag om att skriva med handen, faktiskt. Och så här. Så jag vet inte om jag ska köpa mig en annan typ av almanacka till nästa år. Jag kollar på almanackor redan nu faktiskt. Och jag vet inte hur jag ska kunna både ha mat inplanerad. Dagbok kommer inte kunna få plats, det vet jag om. Skrivgrejsmojs kommer heller inte kunna få plats. Men planering, nu som ny tandläkare till exempel med min boendestödjare. Alltså jag har ju det på telefonen, jag är skitnöjd, jag mår jättebra av det. Jag tittar och så här och glömmer bort det, fine. Men jag är nog inte mycket för almanacka i bokform, om jag säger så. Det är nog det mer här på telefonen. Jag tror det. För nu har jag, tryckt in vad jag ska ha att äta om dagen. Med tid och allting. Fokus. Ja. Alltså. Allt så här. Så ja. Men det ska nog bli bra. För att jag kollar inte i min bok. Jag måste först sitta och skriva och planera. Så det är ju det som är kruxet med det. Att liksom jag måste slösa pengar på det. Att jag måste liksom. Det är lite större faktiskt. Det är det. Det är det. Natt Fanny. Nu ska jag kolla min paj. Visa senare. Hej! Och ja, jag har inget tröja och de är rätt genomskinliga så får jag gömma. Ah! Jag är nyduschad och hur jag är mysig nu. Mamma hjälpte mig att köpa ett par träningsbyxor till mig. De är högre i midjan. Jag har jättestora problem med det på grund av min mage. Men jag tänker lite så att jag måste vänja mig vid den situationen. För att de kommer alltid vara höga i midjan från och med nu. De sitter jättebra, storlek L. Jag är skitnöjd att jag fick på mig dem. Nu är de just tvättade, men det ska inte göra någon jättestor skillnad. Jag har lagt dem i tvätten och jag vill ha två till likadana faktiskt. Så jag har bra med träningskläder och kan tvätta allting på en gång. Och jag ska faktiskt börja använda dem från H&M också. Eller jag har ett par från H&M. Och sen kanske kan använda dem ute som leggings. Faktiskt så småningom när jag går ännu mer ner i vikt faktiskt. För där är ett par nu som är en helt annan typ av modell som kommer från Lidl faktiskt. Och den, jag tappar byxorna på dem. Men jag har haft dem också sen jag flyttade in här. Och, men då var de faktiskt för små. Jag fick nog vänta i nästan 1,5 år innan jag kunde använda dem. Så jag provade dem lite så då och då faktiskt. För att se liksom. Och sen nu är de alldeles för stora. Så att, men jag är beredd på att det tar längre tid för mig att kunna betala av min mamma. På grund av att jag behöver dem. Jag behöver träningskläder. Och jag kommer betala av mamma en gång i månaden istället. På grund av ekonomiskt. Jag håller på här också med min iCloud.
Jag vet inte hur mycket som kommer att visas. Alltså, det är så, där. Ser ni de där grejerna? Det är för att de väntar på att det ska läggas på iCloud. De är redan nere genom den telefonen som jag vidgar nu igenom. Men jag måste uppdatera dem här. Och jag tror att jag kommer kunna göra det med de andra videosarna också. När jag klippt ihop. Det hade varit så nice. Det hade det faktiskt varit. I alla fall, nu ska jag fika. Det blir en sen fika idag. Väldigt sen fika idag ser jag nu. Men jag kan äta senare också. Två sådana lite mindre delikatess chokladbollar. Och jag och min kontaktperson, vi delade en sån. Hon tog två, jag tog bara en, så jag fick två med mig hem. Perfekt, då blev jag nöjd idag. Jag har täcke, jag ska redigera en video som ska bli två, men en samma hållning. Och sen ska jag titta på Harry Potter emellanåt. Det ska bli, jag börjar från scratch, jag börjar från ettan. Den är så mysig och jag har ju lyssnat på den på YouTube emellanåt. Jag gör faktiskt det, så på engelska dock. Yes, yes. Vi ses senare. Så, då var maten klar. Köttbullar, kokta morötter och gräddsås. Och ättikskaka naturligtvis. Och det ska faktiskt bli gott. Jag är rätt hungrig. Det blev lite senare middag idag. Jag har ett bälte runt magen. Den här munkjackan. Går inte att stänga. Så jag får knäppa någonting runt om. Och jag måste klä mig. Gud vad jag blev han. Jag ska njuta av min mat. Jag ska klicka barnkanalen till den här grejsimojsen. Ploppgrejen. Och sen ska jag bara njuta av maten som sagt. Och bara ta kväll. Det är söndag. Jag har njutit så mycket idag. Faktiskt har jag gjort det. Och vi ses imorgon. Så jag säger, ha en bra kväll. Ses imorgon. Godnatt, sov gott. Hej, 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 hej. Och åter hej. Jag måste äta, ursäkta. Det är väl sen mellanmål. Nej, det var inte så farligt. Det har varit värre, faktiskt. Jag är hemma senare. I alla fall, jag har mer eller mindre kommit hem. Jag har kastat mig på mig knäckebröna, mer eller mindre, för jag har varit så hungrig. Jag har utökat måndagen med tid. Lite sådär medvetet och lite jobbigt, faktiskt. Men det är på en bra nivå, faktiskt. Och det är någonting jag vill göra. Men vi börjar från början. Stiger upp. Sovit hyfsat. Känns konstigt att man ska gå ner till jobb igen. Man har ju varit nu extra ledig. Och sen kommer ner till jobb. Är försenad som vanligt. Jag måste rätta till det här. Så jag vet inte hur jag ska göra för att komma i tid. Vi snackar 10 minuter. Men det är ändå, jag blir rätt frustrerad på mig själv. Och sen satt de och väntade på mig. Jag kommer till matsalen där vi sitter och äter. Och då sitter många deltagare. Många. Jag blev lite så. Vi sitter alla typ i en ring. Och sen blev det liksom. Då kände jag liksom bara, nej, nu får jag hjärtat i halsgruppen, nu är det ju någonting. Så då var det liksom, då blev det information om att vi ska bli fastplacerade i rummen. Innan har vi haft rum 1 och rum 2. De heter någonting, men jag kommer inte ihåg vad de heter, så vi kallar dem så. Och om jag då har varit i rum 1,
på morgonen, så ska jag in på rum 2 på eftermiddagen. Och sen imorgon, om jag nu hade jobbat som imorgon, så hade jag varit i rum 2 och sen bytat till rum 1. Så har det varit. Och sen slutet på veckan så är det rum nummer 1 vi har varit alla ihop överlag. Men nu på fredag vet jag faktiskt inte vad som händer, hur vi gör där. Men det återstår att se. Vi gör faktiskt det. Och sen är det personalen som snurrar runt i hela huset. Jag vet inte om Sockertoppen är medverkande i detta här. Om de ska komma till oss också. Så de verkligen snurrar runt. Och det hade faktiskt varit bra. Nu är det en personal därifrån som jag inte vill jobba med. Men det får man ju ta sen. Det var en jättebra nyhet. Jag blev skitglad. Jag blev jätteglad verkligen. Och sen pratade jag med en personal om mitt, eller hon, personalen, pratade med mig om mitt skrivande. Och det har gått igenom. Och det blev där uppe. Jag ville egentligen ner någon annanstans. Men det blev där uppe tyvärr. Men det funkar. Just nu. Det var första gången idag. Och från 12:30 till 14:30 cirka. Så får jag lov att sitta där. Jag får lov att arbeta när jag vill. Under de här 2 timmarna. Om jag inte kommer in i något flow. Och jag hade ett helvete idag att komma in. Jag skrev 2 berättelser. Men den första, jag satt och grät så dålig den blev. Alltså jag var så besviken på mig själv överlag. Nej. Den blev gulli-gulli istället för att bli spännande. Och nej. Jag blev jättebesviken. Och sen under... under den tiden när jag satt där så är det en sån, man kan skriva på en lapp och så står det då måndag och mina initialer och tiden från 12:30 till 14:30 och ändå så kommer det in en annan personal som jag har pratat om tidigare som jag inte riktigt tycker om så och stör mig. Och liksom bara förlåt, jag visste inte. Ja men liksom nu sa en annan personal att nu har informationen gått ut till alla. Och ändå så stör en annan personal. Alltså liksom, om vi ska säga typ på onsdag. Jag är inte där imorgon ju. Och vi gör en sån lapp till. Stör är. Och ledigt eller fan nu står. Och mitt på jävla dörren. Allvarligt, mitt på så att folk liksom. Stor, alltså jättestor. Inte en sån liten skitgrej. Gör en jättestor rund ring på ett A4-blad. Alltså ordentligt. Stora feta bokstäver. Men jag blir jätteirriterad. Och när jag blir irriterad så låter det som att jag är arg. Och sen var det när hon går in så är det okej. Om jag hämtar vad hon nu skulle ha. Ja, du är ju redan här inne. Ja, nej. Helvete. Nu ska jag äta det här. Chilla. Jag avslutar. För sen ska jag bara laga mat. Jag har inte fått någon powernap idag på grund av att jag har skrivit. Men jag kom igång med en annan berättelse. Den blev faktiskt bättre. Jag blev faktiskt nöjd av den. Jag behövde tid på mig. Och det var bra att jag hade de 2 timmarna. Och jag gör det vad jag skrev. Herregud. Men jag kommer in i mitt flow där jag vill ha det. Jag är bra med bilder på YouTube. På Google. Det hjälper mig jättemycket. Faktiskt. Det gör det faktiskt. Jag ska äta detta så ska jag ta mig en dusch. Och sen ska jag försöka vila en liten stund innan middagen. Mitt huvud är helt bung där. Och dricka måste jag göra. Jag glömde vattenflaska hemma. Men vi ses imorgon. Ni får ha en bra kväll. Så godnatt och sov gott säger jag faktiskt redan. Ha det!